Vem vet vad som komma skall? I en värld så trist, hård och kall. Mitt i allt så bjuder vår kanal på final. En show, stor, fet och ball. Fast vägen har varit lång. Är festivalen still going strong? Och uppe på Globen sjunger vi vår sång. Är du redo? Du, jag var född redo. Är du redo? Jajamän. Nu kör vi! Det är 10:e året Melodifestivalen är ute på turné. Det är 10:e raka finalen vi har här i Globen. Och det är som alltid 10 bidrag som tävlar. Och nu är de på väg in i arenan. Våra finalister i Melodifestivalen 2011!
Sicke Borg. Swingfly. Sanna Nilsson. Melodifestivalen i år. Globen, ge 2011 års finalister en stor applåd! Det är bäddat för en klang- och jubelföreställning. Det är bäddat för fest. Men innan vi drar igång så tänkte jag berätta lite om förutsättningarna ikväll. För första gången i Melodifestivalens historia har vi satt ihop internationella jurygrupper. Vi har satt ihop ett litet Europa i miniatyr, kan man faktiskt säga. Och det är ju för att ge en liten fingervisning kring hur våra bidrag kommer att klara sig ute i den stora vida världen, det vill säga Eurovision i Düsseldorf i maj. Och mannen som håller kontakten med de internationella jurygrupperna, honom känner ni igen från förra veckan. Allas vår Adam Alsing. Hej, hej! Hej, hej! Hey. Adam, snälla berätta, vilka länder är det som deltar? Det ska jag berätta, det är Ryssland, Ukraina, Frankrike, Grekland, Malta, Kroatien, Tyskland, Storbritannien, Irland, Norge och San Marino. Hoppsan, San Marino också. Sitter hela befolkningen i juryn, kan man tänka, det lilla landet. Tack så mycket, Adam. Vi återkommer till dig om en liten stund. Jag ska också be er svenska folk där hemma att göra det ni har gjort så himla bra de senaste lördagarna, nämligen ringa och rösta på era favoritartister. Det går också bra att smsa. Som vanligt så finns det två olika prisnivåer. Ett lite dyrare nummer, då hjälper man också världen och radiohjälpen med sina pengar. Och så finns det ett lite billigare nummer också om man bara vill rösta på artisten. Då kostar det bara 3,60. Det är viktiga beslut som ska tas, för det gäller ju att vi får rätt röst som ska representera oss i Europa. Och den orden kommer, som ni alla vet, från allra högsta ort. Då är ni här igen. Ja. Hur har det gått med förhören? Bra, herr minister. De har varit till belåtenhet. Verkligen? Ja. Trots era insatser? Ja, visst är det fantastiskt. Ja, det får man säga. Men det är väl alldeles lysande. Då tar vi det här till den nya, den avgörande nivån. Utmärkt. Tack. Ja, tack. Utgå. Ja. Då skriver vi i alla fall på Twitter att går det här som det bör gå, så har vi gjort en insats för nationen. Första låten ut ikväll är också den första låten som kvalificerade sig till finalen här i Globen. Det handlar om Danny Saucedo och här står med Dannys brorsa. Hej på dig! Hallå, hallå! Hej! Du är finanskille normalt. Ja, och stämmer. Jag har förstått att du tänkte spela på någon av Dannys motståndare här ikväll. Hur tänkte du då egentligen som brorsa? Ja, men du vet, jag är finanskille. Då tänker man på hedge. Man vill maximera utdelningen och minimera risken. Okej. Okay. Om brorsan vinner, ja, då är jag världens lyckligaste. Om man inte vinner så tjänar jag pengar. Okej, okay, så att du vinner hur det än går helt enkelt. Exakt. Ja, vilket vill du helst vilja? Lycka eller pengar? Lycka. Alla gånger. Du, finns det någonting som vi inte känner till om Danny? Det har ju stått väldigt mycket om honom som bara du känner till. Som du kan berätta bara för mig här och nu. Det finns en del, men... ingenting som... Nej, han älskar att fiska. Det visste inte jag. Any given day skulle han fiska hellre abborre, tror jag, än göra väldigt mycket annat. Vill du skicka iväg en hälsning innan han drar igång? Absolut. Hermanito, te quiero. Dale con gracia y nos vemos después. Oj, det betyder kör hårt.
ungefär, tror jag. Han ska strax kliva in på scenen med en låt som han skrivit tillsammans med Peter Boström och Figge Boström. Dags för Danny Saucedo att genomgå ett grundligt fystest. Första artisten är Danny. Vem var det? Blond, snygg. Ja, vi ser på dina värden här att du är lite klen. Men vi tycker att du är så himla bra, så för att rädda det här så har vi gjort en liten kopia. Vi har gjort en backup till dig ifall du skulle balla ur. Så vi har gjort så att vi har kryddat ditt DNA med lite franska örter. Här kommer resultatet. Dans le club, le club, ooh la la. Dans le club, le club, ooh la la. Dans le club. Comme c'est comme ça, va. Je ne sais pas, je ne comprends pas. Bon. Det blev dags för 100 meter moonwalk häck. Klara, färdiga, kör! Bra. Ja, jobba på. Hopp! Jättebra. Det är... Kom igen nu. Kan bli nytt svenskt. Nytt svenskt. Ja! Och där! Och spurtar nu! Spurtar! Jag skäms. Och jag skäms över dig. Det här är nämligen vinnaren. Precis vad jag skulle säga. Varför svarar du inte det då? Melodi nummer 1. In the club. Danny Saucedo. It's Friday night, I barely made it through this week. Now I text my friends, put on my favorite song on repeat. Time is ticking, let's get wicked, gotta hit the street, hit the street. Ooh, there's no need to worry, cause we're always on the list. Inte fråga honom personligen, för ni kan nämligen chatta med alla våra artister strax efter att de har klivit av scenen på svt.se. Vår nästa artist, Sara Varja, hon tog sig hit via två rafflande dueller i Andra chansen. Och här står jag med Saras mamma, Kerstin. Hej Kerstin! Hej! Hur känns det att vara här? Känns helt fantastiskt.
Du har ju liksom fått åka land och rike runt för att se Sara. Du har varit i Linköping och Sundsvall och nu i Stockholm. Ja, det är helt oväntat men overkligt. Det är fantastiskt. Varför tror du att svenska folket har tagit Sara till sitt hjärta? Jag tror att det beror på att det är en fantastisk låt och att Sara är fantastisk och att svenska folket ser det vi har sett av Sara tidigare. Vi ska snart få se Sara. Låten, den har hon skrivit tillsammans med Figge Boström. Ja, han är en av flera ikväll som tävlar mot sig själv. Men innan ni ska få höra melodi nummer två så ska Sara Varja vara testobjekt. Sara Varja. Vem var det? Det var ju hon som gick vidare från andra chansen i Sundsvall förra veckan. Ja, ja, svarta håret. Svim för livet om det är kärt. Ja, hej Sara. Vi ska börja med att ta en liten test på dina reflexer. Mm. Ja. Varsågod Per. Tack. Är du beredd? Jajamän. Har vi en liten... Det är ju oerhört viktigt att man är i god fysisk form. Mår du bra? Ursäkta. Mm. Ja. Vem är det som står där borta? Ja, Figge, min gitarrist. Ja. Ett annat problem vi har det är att du står väldigt stilla när du sjunger. Det händer ju liksom ingenting. Vi skulle vilja ha det mer så här. Spring för livet. Nu är det bra. Ja, sjung på bara. Ja. Spring för livet om det är det kär. Ska vi och fika så länge och så håller du upp bara. Spring för livet. Spring för livet, Sara. Spring för livet, ja. Vad ska ni? Irriterande. Hon har ju... Allt. Begåvad. Snygg. Smart. Det här är vinnaren. Precis vad jag skulle säga det. Melodi nummer två. Spring för livet. Sara Varja. Så finns där ingen hat hos mig.
Sara Varja, så passande denna varga vinter som vi har haft och fortfarande har här i Sverige. Den tredje finalisten, han var faktiskt den sista som kom hit till finalen i Globen. Han tog andra chansen i Sundsvall förra helgen och jag vet inte riktigt om han har hunnit gå och lägga sig efter den festen faktiskt. Här står jag med Jesper Husfeldt som är hans polare och kompis. Stämmer helt enkelt. Mike. Dig känner vi igen, alla som är fotbollsintresserade normalt, du är kommentator. Jag kommenterar lite och sådär, ja. Jobbar lite som du kan man säga. Exakt faktiskt. Ja. Men du träffade Demonica första gången på fotbollsplan också, eller hur? På gräset. Han var en nummer 10, en sån där svävande sak med riktigt skön känsla i högerfoten. Ja, är han duktig alltså? Han har talangen och så har han karisman, det är viktigt. Ja, ah, lite såhär minislattan eller? Ja, lite mer italiensk skulle man kunna säga. Han gillar ju Rom, den eviga staden där nere. Man tänker ju, för här på scenen är han så skön i brallan och god. Oh my god, jag är så förvånad över allting. Är han likadan på fotbollsplanen eller är han liksom tävlingsinriktad där? Lite mer lugn, lite mer estetisk. Det kan vara så att han har tappat lite den här smidigheten som han hade som ung då. Du, han är inte kritikerfavoriten direkt. Varför har han kommit ända hit tror du? Jag tror att folket gillar honom därför att han är äkta. Han sjunger direkt från hjärtat och han har en äkta karisma. Jag tror folk tycker om det väldigt mycket och det kan jag skriva under på. Vi får se hur det går för honom här ikväll. Han har ju varit lite krasslig tidigare i veckan, The Moniker faktiskt. Men nu lär han ska vara fit for fight och i topptrim igen. Eller över till våra fuskdoktorer Per och Katrin. Daniel Karlsson. Ja, The Moniker. Va? Daniel Karlsson. The Moniker? Det är han som blir sjuk. Ja, ja. Jag måste se hur han mår. Här, säkert. Moniker? Du, vi vet att du är lite dålig, men du vet att man måste bita ihop om man ska vara med i Melodifestivalen. Du, vi ses om 2 minuter vid roddmaskinen, så... Så kör vi en timme sen. Han känns lite otränad. Här blir jättebra. Det här blir jättebra. Och så trampar vi. Ja, en halvtimme kör vi. Ja. Den här andra chansen suger verkligen musten i folk. Ja. Kom igen ja, nu, gubben. Du klarar det här. Du har kraft. Visan. Du har något i. Ja, kom igen. Kom igen. Kom igen. Du klarar det. Rassa på. Ta nu denna. Ta med det och raka händer. Raka händer och så behöver du. Du klarar det. Jag säger bara en sak, skjut mig! På en liten vagn genom det jublande folkhavet. Det här är vinnaren. Precis vad jag tänkte ut. Melodi nummer 3. Oh my god, The Moniker. Oh my god, you're such a beautiful surprise, girl. I'm in love, and I cannot get enough. Ooh la la, ooh la la.
The Moniker. Även vår nästa artist har skrivit sin låt helt på egen hand. Jag snackar såklart om Brolle. Och här står jag med Brolles pappa Kjell. Hejsan Kjell. Hej på dig. Hej på dig. Vad stilig du är ikväll. Ja, det var ju roligt att höra att det uppskattas i alla fall. Ja, det är super, superfin. Jag måste bara fråga en sak. Du får en son och du tänker så här, vad ska han heta? Ja, Kjell! Det är ett bra namn. Han heter Kjell Junior och det var vår granne som hittade på det namnet. Är du förvånad att han kallar sig för något annat nu? Nej, han vart ju lillebror av sina syskon. Ja. Han är ju lite av en flickfavorit. Har han ärvt det från dig, tror du? Absolut. Han ärvde allt jag hade. Ja, ah. Jag förstod nästan det. Tack så mycket, Kjell. Ni ska strax få möta Brolle, men först blir det lite leka doktor med honom. Brolle. Vem är det? Junior. Ah. Ah. Jag är lite orolig över din lungkapacitet. Det gäller att man verkligen har kraftfulla lungor när man ger sig ut i Europa. Hur länge kan du verkligen hålla en ton? Det är det vi skulle vilja testa. Ja, så du kan bara ta en ton och så håll ut. Ja. Ja. Seven days and seven nights. Vi går på lunch. Vi hörs. Då är det dags att se om de där krokiga små spirorna har någon fjong i sig. Lycka till! Bravo! Det blir en flopp i Düsseldorf. Nej, nej, vårt enda hopp i Düsseldorf. Det här är vinnaren. Precis, det här, du tog mig på orden där. Mm. Melodi nummer 4. Seven Days and Seven Nights. Brolle. To move on, I need to be strong. I must let you go. I've been crying, I haven't slept at all. I've been wandering all those nights you've been away from home. Tell me what's wrong. Tell me, have you met someone? But that's alright if I can't make you stay. Tell me.
Brolle, tack så hjärtligt mycket. Artisten som just nu laddar för fulla muggar ute i kulisserna heter Linda Bengtzing. Fast jag vet inte om hon behöver ladda överhuvudtaget. Hon är så fasligt tänd hela tiden. Borde egentligen heta Linda Bensin, kan man nästan tycka. Här står jag med hennes barndomskompis Emma. Ni lärde känna varandra i sexan. Du, har hon alltid varit så här fullkomligt energisk? Ja, det har hon. Hela tiden. Var kommer det ifrån? Finns det någon annan i familjen som är likadan, eller? Ja, mamma Birgitta. Och går det här i, liksom, längre tillbaka i släkten också, så att mormor och... Ja, Doris, ja, likadant med henne. Det... Men ja. pappa Mats, han är tyst. Han säger ingenting? Nej, helt tyst. Nej, han har inte en chans. Det finns bara ett visst mått energi i familjen och det tar kvinnorna alltihopa. Alltså, absolut. Helt enkelt. Du, nu hör jag här att hon håller på att sparka i boxen så pass att boxdörren håller på att sprängas där inne. Det är lika bra att vi släpper loss Linda Bengtzing. Vi ska berätta vad upphovsmännen heter. De heter Pontus Assarsson, Thomas Gesson, Jörgen Ringqvist och Daniel Barkman. Artisten heter Linda Bengtzing. Ingenting annat. Då har vi Linda Bengtzing. Men det är... Som kan du där med fick och snickeri. Jag har redan tappat växten. Hur fan kan man ha på sig en så fruktansvärd färg på klänningen? Alltså jag menar, det är ju underbart. Det här med att komma ihåg text, Linda, är ju någonting som är ganska viktigt i Melodifestivalen. Därför ska vi göra en texttest på dig. En papaya. Coconut. Bra. Ja. Du tronar från minnen från... Fornstora dag. Ja, visst ser du. Ja. Helan. Går. Skål. Ja, precis. Du kan alltså alla låtar utom din egen. Din svenska låt behöver en internationell touch. Och därför måste du pumpas upp så att det funkar i öststatsländerna. Okej, varsågod. Da! Kom igen. Ha! Ha! Herregud. Sweet lord, det där går hem i öststaterna. Kanarifågel utan text, det kan jag vara utan. Jaså, jag hoppas att du inte pratar om Linda nu. Nej. Det är klart jag inte gör. Bra, för det är vinnare. Just det. Melodi nummer 5. Är det fel på mig? Linda Bengtzing. Har hittat mannen med rätt kemi. Har hittat mannen med bra fysik. Han är en riktig karl som man vill. Familjepar som kan plocka ur en diskmaskin och kan byta olja på min bil. Han är en riktig karl som man vill ha, en trygg familjefar. Men ändå i min fantasi finns en annan i mitt
Linda Bengtzing. Ja, det har blivit dags för kvällens mest kanske förvånade finalist. Undrar om Nicky Borg någonsin trodde att han skulle hamna här i Globen. Vad tror du, Marcus, med hans svåger? Ja, alltså, att han är förvånad, det kan nog skriva under på, men frågan är hur förvånad alla andra är. Han verkar ju väldigt populär där ute. Omåttligt. Mm, det tycker jag. Och jag har gjort mitt faktiskt för att dra mitt strå till stacken. Jag har verkligen jobbat på gräsrotsnivå. Okay. Har jag varit och handlat paté till exempel, så har jag avslutat med, och så röstar ni Nicky Borg på lördag. Och har jag klivit ut ur en taxi så har det varit samma sak. Och så Nicky Borg på lördag, det glömmer vi inte bort. Du har liksom varit lite av en kampanjgeneral då, menar du? Ja, i det lilla kan man säga. Ja, för ni är ju nästan som ett familjeföretag. Du är kampanjgeneral och din syster har skrivit Nickes text. Precis, och faktum är att i allt det här stora, den här galna cirkusen, så har vi ändå lyckats hitta någonting ganska intimt och familjärt. Och jag har suttit och diskuterat videoidéer med Nicke, medan Jojo har sytt scenkläder och det har blivit lite av ett familjeföretag faktiskt. Ja. Och jag tycker det är oerhört roligt, måste jag få säga, att Nicke och Jojo har fått komma fram. Okay. Jag måste glädjas åt dem. Du ska snart få se honom. Låten är alltså skriven av Nicke och Jojo Borg Larsson, Fredrik Tomander och Anders Wikström. Nu lämnar jag över till Melodifestivalens egna labbrotter. De ska testa hur mycket hårdrockare Nicky Borg egentligen är. Nicky Borg. Vem är det? Det var ju han som gick vidare med en riktig hårdrocksballad. Om du skulle gå vidare till Düsseldorf, det är något helt annat. Då är det stora scener och massor med kameror. Kamera 1! Kamera 2! Kamera 3! Kamera 4! Kamera 5! 6! 7! 8! 9! Kamera 2! Kamera 2! Nu så ska vi ha kast med liten tv. Världsrekordet innehas ju av Ozzy Osbourne som har kastat 12 meter som du stegar ut här, Katrin. Och här har vi det kortaste, det går här. Det är The Poodles som kastar den. Är du med? Och kast! Bra! Det är ju... Det är makalöst! Vad är detta, en hårdrockare i slips? Vart är vi på väg? Mot vinst. Det där är vinnaren. Ja... Nu tar jag tjocka kaka. Melodi nummer 6. Living Home. Nicky Borg. Beside me, I think you know me. I am wasting my time. I pray to God you free me. And come to see me. I have mountains to climb, and I'm leaving home. I am looking up. Not losing what I found. No matter what you think, I'll always be around. To be near you, I can hear you. I'm not on my own, so I'm leaving home. Some say that it changed me, or that it made me. Instead of amaze me, I'm designed.
Tack så mycket, Nicke Borg. Nästa artist, han dök upp i den första deltävlingen och det sa bara boom, chicka, boom, så var han i finalen faktiskt. Han heter Rickard Silva egentligen, men vi kallar ju honom för Swingfly. Och här står jag med Swingflys tjej Katri och eran gemensamma frukt av er kärlek, får man säga, Cameron. Ja. Ja. Du, det sägs och har stått i tidningarna att Swingfly har tatuerat in Melodifestivalens logga på kroppen. Ja, det har han. Har han gjort det alltså? Ja. Var sitter den någonstans? På handen, här. På hand? Hur kommer det kännas för dig att leva med den där loggan resten av livet? Det är ett härligt minne, ja. Du, sen bor ju ni i Stora Mellösa utanför Örebro. Det är 800 invånare. Han är från Brooklyn. Ja. Hur klarar han det där, Swingfly? Ja, det är en stor kontrast, ja. Men det är det som sätter färg på livet. Du vet vad, om ett antal år så kommer den här killen att vara med i Melodifestivalen. För han sitter med läppglans redan nu, Cameron, eller hur? Ja. Det kommer bli en riktig Melodifestivalkille där. Frågan är om Düsseldorf är redo för en rappare. Snart får vi svaret. Låten är skriven av Teron Beal, Patrik Magnusson, Johan Ramström och artisten själv heter alltså Swingfly, Camerons pappa. Nästa patient är Swingfly. Vem är det? Fast man skulle texta den låten. Ja, det är sant. Det ska man göra. I will do a kind of school system mätning on you. Right. So if you can lay down on the brides. Mm. Oh my god, how tall are you? How long? 6 feet. 6 fötter, det är otroligt. Well, Swingfly, do you exercise? Yeah, try my best to stay in shape. You know, I do a little running here, some sit-ups, a little bit of squats, push-ups. Anything to stay in shape, you know, keep moving. Okay, Swingfly, är det så att du vinner så kommer det att braka lös. Det kommer att bli ballonger och konfetti i massor. Ooh, what? Konfetti i massor. Right? Yeah. Hell is on a break loose. Konfetti i massor. The winner takes it all! Sweden! Yeah! Take the brother! Det här går bort. Det går hem. Det här är vinnaren. Precis vad jag ska säga. Mm. Melodi nummer 7. Me and my drum. Swingfly. I know my CDEs, my F, my G's, all the way down to Z's. Hey, that's
Fly. Och från en debutant till en riktig drottning i det här sammanhanget. Det är sjätte gången som Sanna Nielsen är med i Melodifestivalen. Och hon har gått till final varje gång. Hur kan det komma sig? Det kanske hennes pappa kan svara på, för han har ju varit med och skapat henne. Hur bar du det åt? Det är ju en... För det första så är hon en underbar sångerska. En stabil tjej och har båda fötterna på jorden. Ja. Underbart. Har hon ärvt den musikaliska talangen från dig kanske? Nej, det har hon sannoliken inte gjort. Det finns ingen annan i hela släkten som har någon musikalisk bakgrund. Det är enbart Sanna. Och den tror jag hon fick i, när hon låg som en foster i magen. För då var vi ute och dansade 3 dagar i veckan. Underbart. Snart ska ni få höra Sanna Nielsen. Och hennes låt är skriven av Irini Michas, Peter Boström, Thomas Gesson och Bobby Ljunggren. Men först ska våra galna vetenskapsmän undersöka Sanna Nielsen. Sanna Nielsen. Vem var det nu då? Laserbuglen. Då ska vi se hur det är med din magkänsla. Så vi ska göra en liten gastroskopi och köra ner en liten, liten kamera ner i halsen så vi kan titta i lilla magen. Gapa stort. Nu kommer lilla kameran. Mm-mm. Så ja. Det här är en barnlek. Ingen fara med det här. Nu kommer lilla kameran. Ja, då. Jaha, då. Det går så bra, så. Låt oss gapa. Ja. Ja. Vad som ni trodde, hon har fjärilar i magen. Ja, detta kan vi kanske lösa med lite avkopplande idrott. Världsrekord för sångerska som sjunger sång i bur. Hopplöst, alltså jag blir så sur. Jag med, för att hon inte redan har vunnit hela skiten. Det där är vinnaren. Ja. Precis, det är vinnaren. Melodi nummer 8. I'm Love. Sanna Nielsen.
Tusen tack! Tack Sanna Nilsson, och det är bara två bidrag kvar och nu är det dags för kvällens enda orkester faktiskt. Det är dags för Playtones och här står jag med trummisen Pers fru. Hur är det Christer, brukar du gå ut och stuffa till Playtones någonting eller? Nej, det blir inte så mycket faktiskt. Det blir mer hemma med CD-skivan. Ja, och vad stuffar du då för någonting? Är det bugg, lindy hop eller vad kör du? Nej, det är någon hemmablandning tror jag. Ja. Du, jag råkar ju veta att du gillar, precis som jag, en gammal 70-talsdans som heter bump. Ja. Ni där hemma som är lite yngre kanske inte vet hur bumpen går till, men den var väldigt het och väldigt intim på dansgolven och när det begav sig på 70-talet, eller hur? Ja, då var det grejer. Ja. Ska vi visa kidsen hur det ska gå till, eller? Ja. Kom igen nu, Christel. Ska vi visa en riktig bump? Ja, en, okay. Två, tre, bump! En, två, tre, bump! Ja, en, okay. Två... Du, hej! Du gör en egen. Akta dans, höftkulan för tusan. Ja, men det är det som är grejen, tror jag. Medan jag och Christel bumpar vidare så ska ni få möta Per och hans polare i Playtones. Låten är komponerad av Fredrik Kempe och Peter Kvint. Och på plats hos Per och Katrin hittar vi alltså The Playtones. The Playtones. Ah, Playtones. He's the king. Jo, killar. Ja. När man är en grupp så är det ju oerhört viktigt att man har ett samarbete. Ja, precis. Ja. Så att man har en förmåga att ta in varann och tajma varann. Ta era positioner nu. Vem är den segaste gruppen? Joj! Vi har en vinnare. Ja! Färdiga! Gå! Det är fusk där borta, va? Nej. Nej. Är det nej? Du sprang där borta. Nej, det gjorde jag inte. Jag hade båda fötterna hela tiden, jag lovar. Du har båda fötterna i hela tiden? Ja. Du springer då får du dra det fram. Så här. Det är ju inget... Så det här är... Vadå? Det här är under... Bart, det här är vinnaren. Underbart bra är... Det är det de är. Melodi nummer 9. The King. The Playtones. Look in, and he couldn't tell you how.
The Playtones, som är on fire tonight, måste jag ju säga. Från kvällens äldsta deltagare till kvällens yngsta deltagare, Erik Saade. Och här står jag med mannen som upptäckte Erik, Lasse Lingman. Hej! Hej! Kan du inte berätta lite, hur gick det till när du upptäckte Erik? Ja, det var en av mina många talangtävlingar, men i dagens läge får man säga att det var den mest lyckade. Helsingborg 7 år sedan på Folkets Park där. Ja, hur tror du att Erik känner sig där bakom just nu? Han är väldigt ödmjuk, han är väldigt laddad och han är väldigt målinriktad. Det är jag också. Och vi går för seger ikväll. Låter underbart, Lasse. Alldeles strax ska ni få höra Eriks låt som är skriven av Fredrik Kempe. Men först så ska Erik genomgå ett hälsotest. Ja, ska han. Ja. Ska vi se. Alltså så här, Erik Saade kom på första plats i sin deltävling. Och han var ju han som krossade den här glasburen. Nämen, oj, oj, oj. Herregud, du är ju full med glasblitter i hela du. Nu ska vi göra ett hörseltest på dig här. Saade. Saade, ja. Man får säga vad man vill. Har du det här ljudet? Ja. Bra. Okej, okay. Hör du den här tonen? Sjunga låtar om man inte hör själv. Han hör inte ett dugg. Nej, det var som vi misstänkte. Han har en hörselskada. Ja, Erik Sand. Ja, ja. Om du slår i Tyskland, då kommer tanterna slå tillbaka. Och så är det långt. Det är bra. Och så kommer vi love you! Håll dem! Ja! Alltså, kanske lite segrare över honom, ja. Det där är vinnaren. Jaha, och det här är vinnaren. Vårt uppdrag är klart. Resten är upp till svenska folket. Skål! Melodi nummer 10. Popular. Erik Saade. You will one day.
Erik Saade! Ja, då har ni sett och ni har hört alla kvällens bidrag. Ge dem allihopa en stor varm applåd, tycker jag. De har jobbat stenhårt för det här. Det är de värda. Absolut. Men nu är det dags för er där hemma att börja jobba lite också. För ni måste hitta en favorit bland våra 10 finalister. Här har ni kvällens hela startfält i en snabb version. Melodi nummer 1. In the club. 099-202-01. Eller 099-902-01. Melodi nummer 2. Spring för livet. 099-202-02 eller 099-902-02. Spring för livet om det är kärt. Att slå tillbaka, det är det inte värt. Du kan inte förändra, du kommer aldrig. Melodi nummer 3. Oh my god. 099-202-03 eller 099-902-03. Melodi nummer 4. 7 days and 7 nights. 099-202-04 eller 099-902-04. 7 days and 7 days and 7 nights. I love so beautiful. Melodi nummer 5. Är det fel på mig? 099-202-05 eller 099-902-05. Melodi nummer 6. Leaving Home. 099-202-06 eller 099-902-06. Melodi nummer 7. Me and my drum. 099-202-07 eller 099-902-07. Melodi nummer 8. I'm in love. 099-202-08 eller 099-902-08. Melodi nummer 9. The King. 099-202-09 eller 099-902-09. Melodi nummer 10. Popular. 099-202-10 eller 099-902-10. Du kan också rösta på ditt bidrag via sms. Ja, där har ni kvällens alla bidrag och nu hoppas jag att ni där hemma i de nationella jurygrupperna gör ert arbete och ringer in på er favorit. Om en liten stund så ska vi ta reda på vad de internationella jurygrupperna har att säga om våra bidrag. Det vill säga det lilla Europa som vi har samlat ihop. Det blir väldigt spännande att se vad de tycker om de här bidragen ikväll. Men nu ska vi rikta strålkastaren åt ett annat håll. Nämligen mot dem som ni har sett här ikväll, som ni har sett under hela turnén.
nämligen Melodifestivalens husdansare och körsångare. Ge dem en varm applåd. Huskören Lars Hägglund, Carl Björkell, Anna Nilsson och Anna Andersson. Och våra husdansare Jenny Larsson, Linda Hansson, Adam Svensson och Thomas Benstem. Bra jobbat! Nu, mina damer och herrar, får ni hålla i er riktigt ordentligt. Nu blir det musikhistoria på riktigt. Det här kommer ni aldrig att se eller höra igen. Som sammanförde dem, The Hurricane. Och nu, mina damer och herrar, Europa har talat. Vi har ett resultat. Det handlar om 11 länder och varje jurygrupp ska få sätta poäng. Och de poängen som delas ut är 1, 2, 4, 6, 8, 10 och 12.
Vi kan sätta igång på en gång så kommer ni hänga med och förstå hur det hela fungerar. Vi börjar med att anropa Adam Alsing som ska ge poängen från det första landet, nämligen Ryssland. Ja, det ska jag göra. Jag sitter här och ger internationella juryn ett ansikte. Och innan jag börjar med ryssarnas poäng så tänkte jag bara berätta att de kommer att skicka ett bidrag från en kille, en svensk-marokkan som vi faktiskt nobbade här i förra veckan. De skickar en låt gjord av Red One. Så pass. Här kommer Rysslands poäng på våran tävling. Ett poäng till melodi nummer 8. Ett poäng till I'm in love. Två poäng till melodi nummer 2. Två poäng till Spring för livet. Fyra poäng till melodi nummer 10. Fyra poäng till Popular. Sex poäng till melodi nummer 9. Sex poäng till The King. 8 poäng till melodi nummer 5. 8 poäng till Är det fel på mig? 10 poäng till melodi nummer 1. 10 poäng till In the Club. Och Ryssland ger 12 poäng till melodi nummer 3. 12 poäng till The Moniker, Oh My God. Då ska vi gå vidare och få poängen från Rysslands grannland, Ukraina. Ja, det har jag här. Och ett poäng från Ukraina går till melodi nummer 4. Ett poäng till Seven Days and Seven Nights. Två poäng till melodi nummer 5. Två poäng till Är det fel på mig? Fyra poäng till melodi nummer 1. Fyra poäng till In the Club. Sex poäng till melodi nummer 9. Sex poäng till The King. Åtta poäng till melodi nummer 3. 8 poäng till Oh My God. 10 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng till Popular. Och slutligen från Ukraina då 12 poäng till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8. I'm in love, Sanna Nilsen. Och från Ukraina så tar vi oss till ett stort land i de här sammanhangen, nämligen Frankrike. Bonjour, Adam. Bonsoir, Richard. Bonsoir, Marie. Bonsoir. Tu es très gentil. Merci beaucoup. Vill du ha poängen från Frankrike? Ja. Jag har de här. Ett poäng till melodi nummer 7. Ett poäng till Me and My Drum. Två poäng till melodi nummer 5. Två poäng till Är det fel på mig? Fyra poäng till melodi nummer 9. Fyra poäng till The King. Sex poäng till melodi nummer 8. Sex poäng till I'm in love. Åtta poäng till melodi nummer 3. Åtta poäng till Oh My God. Och nu blir det spännande igen. 10 poäng till melodi nummer 1. 10 poäng till In the Club. Och Frankrike ger 12 poäng, eller som de själva säger, 12 poäng till melodi nummer 10. 12 poäng till Erik Kämpe, som vi ser där, men det är Erik Saade och Popular som har fått poängen. Erik Saade har faktiskt fått glasplitter i ögat, därför sitter Fredrik Kämpe på Eriks plats just nu. Vi hoppas att det ordnar sig så snart som möjligt. Ja, från ett medelhavsland till ett annat. Grekland. Greklands jury, den internationella, har röstat som följer. De har gett ett poäng till melodi nummer 3. Ett poäng till Oh My God. Två poäng till melodi nummer 9. Två poäng till The King. Fyra poäng till melodi nummer 2. Fyra poäng till Spring för livet. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 poäng till Är det fel på mig? 8 poäng till melodi nummer 10. 8 poäng till Popular. 10 poäng till melodi nummer 1. 10 poäng till In the Club. Och från Grekland kommer 12 poäng till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8. Ja, det är spännande det här. Vi fortsätter på sydligare breddgrader och tar oss till Malta. Ja, det ska vi. Malta har i år skickat till den stora Eurovision-finalen en kille som heter Glenn.
Men... Ja, det tycker vi är ganska roligt och annorlunda. Precis på samma sätt som de tyckte var roligt och annorlunda när vi skickade gruppen Malta för länge sedan. Ja, det blir helt snurrigt där. Men jag har full koll på siffrorna. En poäng från Malta till melodi nummer 6. Ett poäng till melodi nummer 6, Leaving Home. 2 poäng till melodi nummer 4. 2 poäng till 7 Days and 7 Nights. 4 poäng till melodi nummer 9. 4 poäng till The King. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 poäng till Är det fel på mig? 8 poäng till melodi nummer 8. 8 poäng till I'm in love. 10 poäng från Malta kommer till melodi nummer 1. 10 poäng till In the Club. Och slutligen då, 12 poäng går till melodi nummer 10. 12 poäng till Erik Saade, popular, och där är han på plats också, vad skönt. Oerhört. Nu ska vi ta reda på vad juryn har tyckt i Kroatien. Det skulle snart få. Kroatien som i år tar ut sin egen artist på exakt samma sätt som vi gör här i Sverige. Alltså genom en turné och sen har de en stor final. Ja. Och deras jury har tittat på våran final och de har röstat så här. 1 poäng till melodi nummer 4. 1 poäng till 7 Days and 7 Nights. 2 poäng till melodi nummer 9. 2 poäng till The King. 4 poäng till melodi nummer 1. 4 poäng till In the Club. 6 poäng till melodi nummer 2. 6 poäng till Spring för livet. 8 poäng till melodi nummer 10. 8 poäng till Popular. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till I'm in love. Och slutligen från Kroatien. 12 poäng till melodi nummer 5. 12 poäng till melodi nummer 5, Är det fel på mig, Linda Bengtzing. Det var hennes första 12 här. När 6 länder har avgitt sina röster så ser vi då att det är tätt så det förslår i toppen. Popular och I'm in love. Striden är tät mellan Erik Saade och Danny. Tätt följd av In the Club är det som ligger på 3. I'm in love, Sanna Nilsson är det som ligger på 2 naturligtvis. Och Är det fel på mig på en 4:e plats. Det är väldigt spännande och vi går till San Marino. Ja, vi får se här nu vad San Marino kan göra åt totalen. När jag säger att 1 poäng från dem går till melodi nummer 10. 1 poäng, Popular. 2 poäng, melodi nummer 9. 2 poäng till The King. 4 poäng till melodi nummer 5. 4 poäng till Är det fel på mig? 6 poäng till melodi nummer 1. 6 poäng till In the Club. 8 poäng till melodi nummer 2. 8 poäng till Spring för livet. 10 poäng till melodi nummer 6. 10 poäng till Leaving Home. Och slutligen från San Marino, deras 12 går till melodi nummer 7. Melodi nummer 7, 12 poäng. Me and my drums, we fly. Ja, då går vi vidare till den blivande värdnationen, Tyskland. Ja, lite spännande där. Tyskland har tagit ut sin låt genom att låta förra årets vinnare Lena sjunga alla bidragen själv. Och sen har de tagit ut en låt lite grann som vi skulle låtit Anna Bergendahl sjunga alla 32 bidragen. Oj, Jesus, kan vara något. Ja, vi får se. Här är deras poäng i alla fall. Ja, tack. 1 poäng till melodi nummer 2. 1 poäng till Spring för livet. 2 poäng till melodi nummer 10. 2 poäng till Popular. 4 poäng till melodi nummer 3. 4 poäng till Oh My God. 6 poäng till melodi nummer 9. 6 poäng till The King. 8 poäng till melodi nummer 6. 8 poäng till Leaving Home. 10 poängen går till melodi nummer 7. 10 poäng till Me and My Drum.
Och slutligen då från Tyskland. 12 poäng går till melodi nummer 1. 12 poäng till melodi nummer 1. In the club, Danny. Det är jättespännande det här, Marie. Va? Oerhört, alltså. Då ska vi gå vidare och få poängen från juryn i Storbritannien. Good evening, Adam. Good evening, Rickard. Hello, Marie. How are you? Very good, thank you. Vilken fantastisk kväll. Vad vackra ni är båda två. Tack, detsamma. Du är oerhört stilig. Här kommer Storbritanniens poäng. Ett poäng går till melodi nummer 1. Ett poäng till In the Club. 2 poäng till melodi nummer 2. 2 poäng till Spring för livet. 4 poäng till melodi nummer 8. 4 poäng till I'm in love. 6 poäng till melodi nummer 3. 6 poäng till Oh my god. 8 poäng till melodi nummer 7. 8 poäng till Me and my drum. 10 poäng till melodi nummer 9. 10 poäng till The King. Och slutligen från Storbritannien då. Deras 12 poängare går till melodi nummer 10. 12 poäng till Erik Sade och Popular. Från Storbritannien är inte resan lång till Irland. Nej. Nej, det är den inte. Och här kan det bli spännande. Irland är de som har vunnit allra flest gånger i Eurovision. De har vunnit 7 gånger. Mm. Och i år så kommer Irland att skicka till den stora finalen ett tvillingpar som kallar sig Jedward. Nämen. Och de här killarna, de har så höga hår. Alltså deras hår är så högt så att det krävdes bygglov för att få dem vara med i TV. När Brolle fick se det där så sa han, det där är ingen frisyr, det där är ett rop på hjälp. Så Brolle? Ja. Här kommer Irlands poäng. Tack. Ett poäng till melodi nummer 7. Ett poäng till Me and My Drum. 2 poäng till melodi nummer 5. 2 poäng till Är det fel på mig? 4 poäng till melodi nummer 9. 4 poäng till The King. 6 poäng till melodi nummer 1. 6 poäng till In the Club. 8 poäng går till melodi nummer 3. 8 poäng till Oh my god. Irland ger 10 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng till Popular. Och slutligen 12:an då från landet som har vunnit det här mest gånger av alla. 12 poäng går till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8. I'm in love, Sanna Nilsen. Då har vi kommit till det sista landet. Och vi ska avsluta med vårt kära grannland Norge. Känns skönt att ni kommer sist för en gångs skull faktiskt. Adam. Ja, norrmännen, de skickar i år en tjej som heter Stella till den stora finalen. Som för första gången någonsin i Eurovisions historia kommer att framföra en låt delvis på swahili. Oj. Habba Habba heter den. Vad betyder det? Lite i taget, typ. Kan du någon swahili, Rickard? Jag kan en grej. Haraka, haraka, haini, baraka. Stor broska skapar ingen frälsning, betyder det. Sägs det. Och det är sant det också. Det är helt fantastiskt. Här är Norges poäng. Är ni beredda? Ja. En poäng till melodi nummer 6. En poäng till Leaving Home. 2 poäng till melodi nummer 10. 2 poäng till Popular. 4 poäng till melodi nummer 4. 4 poäng till 7 Days and 7 Nights. 6 poäng till melodi nummer 1. 6 poäng till In the Club. 8 poäng till melodi nummer 3. 8 poäng till Oh my god. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till I'm in love. Och slutligen från Norges internationella jury 12 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7, Me and my drum, Swingfly, 12 poäng. Och det var alla rösterna från de internationella jurygrupperna. Har du en fortsatt trevlig kväll? Tack detsamma, Adam. Ja, när samtliga 11 jurygrupper har avgett sina poäng så ser vi att i toppen hittar vi Popular på 81 poäng, tätt följt av In the Club på 79
Och sen så har vi I'm in love på 75 poäng. Det är oerhört spännande. Ja, det är i sanning i alla fall nu i det här läget. Sen har ju Sverige fortfarande lika många poäng att dela ut också. Erik, ja, du leder just nu. Det är ju helt fantastiskt att Europa också gillar det. Ja, men du, man är ju mest nyfiken på just nu. Hur gick det med ögat? Vad hände där? Det lät ju fruktansvärt. Nej, det hände ingenting. Det är frid och fröjd här. Är det så? Jag sitter och njuter av den här fantastiska kärleken man får från publiken. Ja. Vilken kille. Det var lite glasflitter i ögat. Det var ingenting. Det tar vi bort. Nej, men det var bara... Jag hade bara roligt, om man säger så. Okej. Okay. Ja, lycka till. Vi får se hur det går när svenskarna lägger sina röster. Sanna, du ligger trea just nu. Ja. Ja. Jesus. Du, hur... Vill du säga någonting till svenskarna? Ditt öde ligger i deras händer. Nej, jag hoppas att de har haft en fantastisk kväll framför TV-rutan och jag tror på dem. Jag tror på dem. Vi ska ni kolla hur Danny mår också här nere. Tja. Tjena, mannen. Hur är läget? Jo, det var bra med mig, men det är ju rätt ointressant just nu. Hur är det med dig? Nej, det chillar stadigt, ser du. Är det så? Ja, då. Du ligger tvåa just nu. Den här kampen mellan dig och Sade, det är jämnt är det jämnt så det är jobbigt, eller? Nej, men vi pussas ju när kameran är avstängd. Är det så? Ja, det vet jag. Ja. Hur tror du svenskarna tänker nu när de har... Tänker de annorlunda när de har hört Europa rösta, eller? Ja, det vet jag inte. Kanske. Ja, de tänker självklart att de ska hjälpa mig. Mm. Det är fortfarande väldigt... oklart och ogjort det här. Svenskarna ska nu rösta och hur det där går till, det får Marie förklara. Ja, jag måste börja med att säga att tydligen har det varit något fel på svarsmeddelandena när man skickar sms. Men det har inte påverkat röstningen överhuvudtaget. Ni kan fortsätta att rösta, både ringa och smsa. Ja, som sagt, ni tittare har precis lika många poäng att dela ut som de internationella jurygrupperna tillsammans. Det vill säga 473 poäng. Och strax ska vi plussa på era poäng och då fördelar vi era 473 poäng procentuellt mellan bidragen. Och om ni inte tycker likadant som de europeiska jurygrupperna, ja, då får ni sätta igång och ringa och smsa, för ni kan fortfarande påverka slutresultatet. Nu har ni 5 minuter på er att rösta och varje röst kan göra skillnad i poäng. Under tiden ni röstar så ska vi ta och titta på artisterna en gång till. Melodi nummer 1, In the Club, 099-202-01 eller 099-902-01. Melodi nummer 2, Spring för livet. 099-202-02 eller 099-902-02. Spring för livet om det är kärt. Att slå tillbaka, det är det inte värt. Du kan inte förändra, du kommer aldrig förstå. Melodi nummer 3, Oh My God. 099-202-03 eller 099-902-03. Melodi nummer 4, 7 Days and 7 Nights, 099-202-04 eller 099-902-04. 7 Days and 7 Days and 7 Nights. Melodi nummer 5, Är det fel på mig? 099-202-05 eller 099-902-05. Melodi nummer 6, Leaving Home. 099-202-06 eller 099-902-06. No matter what you think, I'll always be alright.
Melodi nummer 7. Me and my drum. 099-202-07 eller 099-902-07. Melodi nummer 8. I'm in love. 099-202-08 eller 099-902-08. Melodi nummer 9. The King. 099-202-09 eller 099-902-09. Melodi nummer 10. Popular. 099-202-10 eller 099-902-10. Du kan också rösta på ditt bidrag via sms. Ja, då har ni bara en minut på er. Sen så stänger vi telefonslussarna för 2011 års Melodifestival. Ja, och nu tänkte vi fullfölja en fin gammal Melodifestival-tradition. Nämligen att låta förra årets vinnarlåt höras i en helt ny tappning. Och uppgiften följer år på ett av landets nya hetaste hårdrocksband. Här kommer This Is My Life med Dynasty. Along the river with an empty bag. At the end, she said to me, why are you here with the autumn leaves? 'Cause this is my life, my friend. And this is my time to stay.
här. Dynasty, kom ihåg vad ni hörde och såg dem först. De lär ska ha en lysande framtid, de där grabbarna. För det finns ju faktiskt ett liv efter Melodifestivalen också, tror det eller icke. Nu kanske ni tror att vi har spenderat alla licenspengar på en massa dyra klänningar och hårfärgningsmedel och dyra smokingjackor och annat. Men icke! Det finns annat på lördagarna framöver. Ja, men ni kommer inte behöva se gamla repriser på Vem vet mest på den här tiden. Det är stora saker på gång i Göteborg. Varsågod, Lasse Kronér. Hej Rickard, hej Marie. Hoppas ni har det bra där uppe. Vi håller på att precis spela in Smartare än en femteklassare. Det är program som nästa vecka. Är du redan klar? Ja. Och koncentrera på det här nu. Ja, jag ska försöka göra det. Vilken tidsålder kom först, bronsåldern eller järnåldern? Det är det som Fojan ska ta hänsyn till nu. Alltså hon kan vinna 40 000 på en årskurs 2-fråga. Eller rättare sagt, Rickard, du tror att du vet mest. Vilken tidsålder kom först? Lycka till där uppe och så ses vi nästa lördag i denna kanal. Ha det så bra. Ja, något att se fram emot på lördagar framöver alltså. Nu ska vi bli lite högtidliga här. Det har nämligen blivit dags att ta in kvällens mest eftertraktade trofé. Den mytomspunna omtalade sångfågeln. Och den som ska göra det är den numera 19-åriga sångerskan som tog hem hela Shota-balletten förra året. Ni hörde hennes låt nyss i en annan version. Här har ni henne i egen hög person. Anna Bergendahl. Hej Anna! Välkommen till Globen! Tack! Hur känns det att vara tillbaka här? Det känns fantastiskt. Vilken publik, vilken kväll det har varit, Marie. Ja, den är magisk. Men du ska ju snart räcka över sångfågeln. Minns du känslan när du fick den själv? Det minns jag. Det var lite kaos i mitt huvud då. Det var så oväntat, men fantastiskt kul, verkligen. Har du något tips på vad man kan ställa sin sångfågel om man nu skulle vinna en? Ja, jag tycker man ska ha den på en plats där den syns. Jag har den i mitt fönster hemma. Underbart, Anna. Vi ska strax se dig snart igen, ja. Men tack så länge. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi över till Rickard i Green Room. Vad händer där? Ja, det är inte så mycket som händer. Folk sitter här ganska stilla och är naturligtvis väldigt, väldigt nervösa nu på hur svenska folket har röstat. Och de behöver allt stöd de kan få, våra artister, just nu. Danny, jag såg i tidningen att du hade fått stöd från Carola. Det var väl spännande? Ja, kul. Ja. Tack. Hon skrev så här, hon sa så här att han, den där ljusa, han är jättebra. Ja, kul. Eller hur? Tack snälla, Carola. Ja, tack snälla. Och Lars Ohly, som jag vet här sitter någonstans också, han höll på dig, Sara Varja. Nej, men gud vad trevligt. Ja, visst är det så, va? Ja. Dig och Nicky Boy, för han gillar hårdrockare. Och det måste kännas tryggt att ha Lars Ohly på sin sida ändå. Han hade ju Mona också på sin sida. Han vet ju hur det är liksom. Har jag det? Ja, hon kände sig lika trygg med honom som du kanske gör. Ja. Hur känns det just nu, Nicky? Ja, det känns bra. Det känns bra. Ja, det är spännande. Ja, härligt. Linda, det blev bra tryck i salongen när du körde här. Ja, just det, Sanoda. Jag var så lycklig. Men det gick inte så bra med europeiska juryn, hoppas du? De förstod nog inte tyngden i min text riktigt. Det kanske är så. Men de såg klänningen. De såg klänningen. Ja. Swingfly, hey. Let me see your tattoo. Vi måste titta på Swingflys tatueringar. Får vi in den i kameran här? But it's on the back. This is just Melody Fever right here. Say hello to your son Cameron as well. Cameron, how you doing? Boop, kaboom. Nu, mina herrar och damer, är det dags. Nu ska vi titta hur Sverige har röstat. Vi har ett resultat. Men vi ska börja med att redovisa att vi ikväll har fått in 1 326 222 röster, vilket har gett Radiohjälpen 2 198 890 kronor. Och under de här 6 veckorna så har ni bidragit med 6 495 716 kronor. Tack så jättemycket! Ge er själva en varm applåd, det är ni värda. Ja, det finns många ställen att stoppa de pengarna på. Nu ska vi bara se om ni har röstat rätt också. Svenska folkets röster har fördelats på följande sätt. Och nu kommer vi att börja med de som fått minst antal röster.
Och så arbetar vi oss uppåt successivt. 3,2% motsvarande 16 poäng går till bidrag nummer 5. Är det fel på mig? 4,3% av rösterna, vilket motsvarar 21 poäng, går till melodi nummer 4, 7 days and 7 nights. 5,8% av rösterna, motsvarande 27 poäng, går till melodi nummer 2, spring för livet. 7% av rösterna, vilket motsvarar 33 poäng, går till melodi nummer 9, The King. Mm. 7,8% av rösterna, motsvarande 37 poäng, går till bidrag nummer 6, Leaving Home. 8,2% av rösterna, vilket motsvarar 39 poäng, går till melodi nummer 8, I'm in love. Det drar ihop sig. 10,4% motsvarande 49 poäng går till bidrag nummer 7, Me and My Drum. 7. Just nu leder alltså I'm in love, men 3 bidrag har ännu inte fått sina poäng. Det handlar om Sanna Nilsen. Nej, Danny. De är så lika. Väldigt lika. Erik Saade. Och The Moniker. 14,7% av rösterna, vilket motsvarar 69 poäng, går till melodi nummer 3. Oh my god! Då har vi just nu The Moniker i ledningen med Oh My God Man. Vi har ju 2 bidrag som ännu inte har fått sina poäng av tittarna. Det gäller Danny. Och det gäller Erik Saade. Strid på kniven in i det sista. Oändligt spännande det här. Nästan läskigt. –14,9% av rösterna, motsvarande 70 poäng, går till melodi nummer 1, In the Club. Det innebär att 23,7% motsvarande 112 poäng går till Erik Saade och Popular, och därmed vinner han. Yeah.
Jag vet inte. Det här är helt obeskrivligt. Den här publiken förtjänar världens största applåd. Så kom igen! Jag sitter en liten ljudtekniker bakom mig. Men det är väl trevligt, eller hur? Men du, kommer du ta med dig glasburen till Düsseldorf? Vänta, ska jag hålla om dig som gjorde senast? Det var ju så trevligt sist. Vi gör så där, vänta. Så där, Erik. Ja. Kommer du ta med dig glasburen till Düsseldorf? Det är väl klart att jag kommer. Den är ju liksom... Det är klart. Det är en del av storyn och det är en del av det vi skickar till Tyskland nu. Hur kommer du fira ikväll, Erik? Jag skulle vilja fira med hela svenska folket om jag ska vara helt ärlig, men... Jag får göra dig via alla bilder som läggs ut på nätet istället. Jag måste ju fråga varför det där... Oj, jäklar, glada dansare! Hej! Du, varför tror du att du själv är så popular? Nej, jag hoppas att det är för att de tyckte om musiken och framförandet. Jag hoppas verkligen det. Gillar ni det? Stort grattis, Erik! Tack! Då förbered dig nu och kör din låt en gång till. Stort grattis. Klart du får. Ja, i all förvirring kanske man tappar bort hur det egentligen gick. Det råder inget tvivel om att Erik Saade vann. På andra plats hittar vi väldigt bra jobbat också av Danny. Och på tredje, Oh My God med The Moniker. Och på fjärde plats, Sanna Nilsen. Ja, så gick det i årets Melodifestival. Spännande var det. Ja, Sverige. Melodifestivalen 2011 är avgjord. Resan är över. Ja, snart börjar efterfesten och då får ni följa med en bra stund på svt.se. Just det, men som man brukar säga, imorgon är en annan dag och man kan, om man är vaken till 18.15, landa lite mjukt in i dagen efter programmet. Då kommer Erik Saade vara med, pigg och nykter, och berätta allt om den här kvällen. Det kommer han göra, men nu står han redo på scenen för att köra sin fina låt en gång till! Erik Saade! Take